Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi hoppa in i ett ämne som ni ständigt frågar efter och som jag brukar göra ungefär en gång om året. Och det är nämligen en liten tag som heter om jag bara får välja en. Och konceptet är alltså om jag bara får välja en enda sminkprodukt i varje kategori, vilken skulle jag välja då? Och jag har gjort det här ganska många gånger på kanalen. Och jag har tittat igenom de listorna lite efter att jag hade valt ut årets produkter. Och alltså jag älskar fortfarande varenda liten produkt som jag pratat om tidigare år. Jag kommer länka tidigare varianter av den här videon här under videon. Annars är det bara att söka på kanalen om ni vill veta något speciellt. Idag, jag delar alltid upp den här i en budgetvariant och en high-end variant. Och idag så kör vi budgetvarianten. Och reglerna är simpla. Alltså jag får bara välja en enda produkt i varje kategori. Vissa kategorier har två, som till exempel krämbronser och puderbronser får faktiskt en egen numera, eftersom jag tycker att det är två skilda kategorier, även om det är samma. Så ja, jag tänker att vi hoppar in helt enkelt. Jag hoppas att ni tycker att det här är roligt. Glöm inte bort att lämna en kommentar här nere för om ni tycker om den här videon, så lovar jag att fortsätta göra den. Ska vi köra från botten och utåt eller? Från primer då, eller? Ska vi köra primer? Om jag bara hade fått välja en enda primer i hela världen, då hade jag valt Budgies Prep Talk primer. Den är inte superbillig, men jag tycker inte att den går in på high end, utan jag tycker att den går under budget, även om den inte är liksom skitbillig. Budgie finns på Kicks och det här är en, vad ska man säga, återfuktande multiprodukt som är magisk under smink. Sitter så himla fint under smink på alla hudtyper. Funkar med alla baser jag någonsin har testat. Förlänger sminket, gör det finare, återfuktar på djupet. Absolut ljuvlig. Jag vet att det är mycket diskussioner om den här. Jag har varit med på flera stycken favoritvideor på senaste och sådär. Och jag älskar som sagt de här så mycket. Men de håller på, om jag har förstått rätt, att göra om förpackningarna på den här. Så den finns inte att köpa precis exakt den här sekunden. Men jag är övertygad om att den kommer tillbaka snart. Jag hoppas här i början av hösten. Och då har jag givetvis ett alternativ till er. Och om, jag vill verkligen säga att de är väldigt väldigt lika, men de är också lite olika. Så hade jag fått välja rakt av, så hade jag varit nöjd med vilken som. Jag hade ändå valt Budgies Prep Talk. Men Embryolisse Moisturizing, eller den heter ju Late Cream Concentrate, men deras Moisturizing Primer är också en sån här multiprodukt som är fenomenal. Alltså återfuktande, utjämnande, mjukgörande. Om ni undrar vad det är som låter här, så är det min mörkläggningsgardin som blåser, för att det blåser ute. Men jag kan inte ha det stängt där, alltså det går inte, då svettas jag ihjäl. Men väldigt väldigt lik, båda är såna här multifunktionella produkter, magnifika båda två. Jag kommer länka alla produkter jag pratar om nedanför videon, och jag kommer länka båda de här. Och som sagt, det är egentligen inte ett val. Jag vet bara att ni är väldigt väldigt många som saknar Prep Talk eller vill testa den, vilket jag förstår, den är magnifik. Men testa Embryolisse, för det är en kultklassiker som jag har använt i typ 10 år. Under alla år som makeupartist och så. Magnifik. Älskar så mycket. Sedan då, vad kommer efter primer? Jo, men vi kör väl kanske ögonskugg. Nej, vi kör basen först. En enda foundation. Jag valde den här förra gången också. Innan har jag i de här videorna valt två stycken olika foundations. En för typ så här fulltäckande med matt variant, och en lite lättare lystergivande grej. Men jag använder ju typ bara lättviktande lystergivande produkter numera. Och det här är samma som jag har valt två år i rad. Om jag bara får välja en enda budgetfavorit, så är det H&M Beauty's Hydrating Foundation. Det här är en av marknadens absolut bästa foundations. Punkt slut. Det är i alla fall en superlystrig, återfuktande, mediumtäckande foundation som finns i massor av färger. Det har funnits ännu fler färger på den här. Men jag tycker, och det kanske bara är i butiken lite osäker, att de har tagit bort lite färger. För sist när jag var och fyllde på mina färger, då tyckte jag att det saknades några som jag haft typ till mitt makeupartist-kit och så. Men jag kan inte tala för det här är i alla fall så jävla bra. Den kostar 129 kronor. H&M har kampanjer på dem hela tiden, typ så här 20% på H&M Beauty, lalala. Men 129 spänn, det är en fullstorlek tub, liksom 30 ml eller vad det blir. Ja okej då, fair enough, det är 25 ml, men ändå. Den är verkligen så bra. Jag har två stycken färger som jag brukar blanda emellan. Det är Light Sand och Warm Beige. Och jag tycker bara att det här är liksom en av de bästa foundation som någonsin har gjort. Och min absoluta favoritbudget foundation. Och det var svårt, jag har flera stycken favoriter som jag hade kunnat välja. Men i slutändan,
så är det här min mest använda budget foundation med en anledning, eller av en anledning. Den är svinfin verkligen. Sedan så kör vi concealer, och det här är en relativt ny concealer, men alltså jag kunde inte välja den här. Jag har inte pratat om det här i några favoritvideor tror jag, men jag har pratat om dem i ganska många videor. Och det här är i alla fall NYX senaste Bare With Me concealer serum. Och jävlar vad den här är fin. Alltså jag har den i två färger. Jag har den i, ja du, vad har jag den i då? Den vill de inte berätta så det, jo då. Fair och vanilla. Och det är oftast vanilla jag använder. Fair är väldigt ljus. Oftast så blandar jag bara i lite grann. Som ni ser har jag använt lite mer utav vanilla. Men alltså, den här är så jävla fin. Det är mycket möjligt att det här är min favoritconcealer oavsett prisklass. Den är jättetrevlig. Jag gillar verkligen pumpen. Att man kan ta ut så mycket och lite man vill. Jag gillar verkligen täckningen. Det är typ en hög täckande till, eller medium till högtäckande, inte riktigt fulltäckande liksom. Återfuktande, sitter jättefint, finns jättemycket fina färger. Jag älskar förpackningen, älskar priset, jag älskar allting med den här. Jag tycker verkligen att det är en galet bra concealer. Och det är lite roligt för att jag har ändå, det har funnits en del budgetconcealer som liksom alltid får vara med i de här videorna. I år bara kände jag att jag kan inte välja den här, även om den är väldigt väldigt ny. Och jag tror att jag gav mig själv, ibland kan det vara lite svårt att ändra sina ultimata favoriter, för att ni är ganska duktiga på att vara såhär bara, men tycker du verkligen bättre om den här än förra? Och då blir jag osäker och är så här, gör jag det verkligen? För det finns ju så himla mycket bra smink där ute. Men den här är ljuvlig på alla sätt och vis. Fantastisk. Vad har vi efter det då? Vi har puder då eller? Och då brukar jag köra ett pressat puder och ett löst puder. Och det här är en lite svår kategori tycker jag. För att puder brukar ofta vara en kategori som i många märken är inte så dyra. För att man går igenom det ganska fort. Så att även de dyra, förstår du, de skulle kunna vara på båda listorna. Men jag har i alla fall valt Makeup Stores pressade puder i Translucent på min pressade puder på budgetsidan. Och den här är väldigt prisvärd. Makeup Store är ju väldigt, väldigt prisvärt sedan Lyko köpte hela Makeup Store, man säger. Det är ju Lyko som driver det varumärket nu liksom. Men det här är ett jättefint puder. Det finns massor av videor som är, jag vet inte, 7 år gamla kanske. Där jag pratar om hur mycket jag tycker om den här. Och den håller fortfarande uppe. Jag tycker den är jättebra. Jag tycker också att kompakten är smidig och bra. Och kvaliteten är fantastisk. Jag har färgen Translucent. Den finns också i färgade varianter. Men jag älskar Translucent. Och den funkar även att lätt sätta ansiktet på en mörkare hudton. För den har verkligen ingen färg i sig. Även om den ser ut som att den är väldigt ljus. Så bländar den ut till ingenting. Speciellt om man applicerar med en borste och inte typ en puff eller så. Absolut lovely puder, absolut älskar. Så trevligt verkligen. Sedan har jag ju då det lösa pudret. Och det här är också en relativt ny liksom kärlek. Och jag har inte pratat om det så jättemycket, för att det är alltid slutsålt. Men jag måste ha med den i den här videon, för att jag tycker verkligen att det är bra. Det är nämligen Kimchi Chic. De har ju precis kommit till Sverige, eller kanske sista året eller så. Och den här har tagit alla med storm, vilket är helt förståeligt. Den är som sagt alltid slutsåld. Det här är Puff Puff Pass Set och Bake Powder. Och jag har den i 03 Translucent. Och jag älskar det här. Det är så mjukt. Lämnar ingen textur, torkar inte ut mina underögon, sätter allting. Alltså den här kombinationen, alltså de matchar ju till och med, så jävla bra är de liksom. Nej men alltså, den här kombinationen är dödlig. Jag gillar inte att bika. Vill jag ha tips om bacon och sånt så är det inte min grej. Jag tar alltid en liten puderpuff, puff, inte så mycket. Pressa försiktigt under ögonen. Och den här är ljuvlig för det. Den är också enormt stor, 24 gram. Och den kostar inte alls mycket, jag har inte priset exakt i huvudet. Men jag kommer som sagt att länka allting här nedanför om ni är sugna på att kika på priserna och så på dem. Men den här är ljuvlig, alltså dödlig, älskar. Jag tycker inte att den är jättesnygg, jag tycker att det här rosa är lite tacky. Men de är, produkten enligt dig är det som spelar någon roll. Och den här är så bra. Och som sagt, nu har inte jag kikat exakt nu om den finns i lager. Jag hoppas verkligen det. Men, den är jättebra. Ni kommer verkligen att tycka om den om ni är sugna på att handla den. Vad gör man efter puder då? Ja, om man har krämprodukter så gör du ju krämprodukterna innan pudret. Så vi hoppar väl på varje kategori puder och kräm. Först så kör vi puderbronsen som jag hade valt om jag bara hade valt en enda puderbronser. I budgetkategorin är den här. Det här är Essence Sun Club. Just det här är Sunkissed in California, men jag har flera stycken färger. Det här är den som jag oftast använder. Först vill jag säga det. Det här är en ganska ny variant. Jag köpte en ny för inte så länge sedan.
Den luktar väldigt mycket som du vet söt kokos. Om man inte gillar det, typ Physicians Formula kokos, så kommer ni inte tycka om den här. Vill man att, doften ska försvinna, så lägger ni den så här öppet några dagar, så försvinner mycket av doften. Men alltså den här är ljuvlig. Under, kostar den ens 50 spänn? Jag tror inte ens att den gör det. Essence säljs ju typ exklusivt på Lyko i Sverige. Jag vet inte vart mer man kan köpa det som är auktoriserade återförsäljare, men den här är så jävla ljuvlig. Ljuvlig, ljuvlig, ljuvlig. Alltså den är så himla trevlig. Mjuk och följsam, lätt att blända. Går bra på blöt bas, på matt bas. Alltså, ja men den är så jävla fin. Och nu när de har gjort de förpackningarna, för den här brukar vara mycket bulkigare, så är det bara nice att den är så här stor, om man säger. Men den är platt och lätt att ha med. Och alltså det är så mycket produkt i den här. Det är liksom, ja du, 15 gram bronzer. Alltså om du bronzar hela ansiktet morgon och kväll, året runt, så kommer den här ändå hålla om ett år. Alltså det är så mycket bronzer. Och den är så jävla bra. Det här är verkligen ett fenomenalt bra tips. Och jag älskar Essence. Jag önskar att jag pratade mer om Essence. Men de är alltid slut. Och ni blir alltid arga. Så I'm sorry. Men jag ska prata mer om Essence. För att jag tycker att det är ett fantastiskt märke. Och den här är fantastiskt bra. Krämbronsen då är en ganska nyfunnen favorit. Men alltså jag kan inte sätta ner den. Jag kan inte. Det här är Putty Bronzer ifrån Elf. Och jag har den här, är i färgen Tan Lines. Det finns flera färger som jag tycker om och gillar att använda. Men Tan Lines är den bästa färgen nästan alltid för mig. Kanske om jag har jättemycket brun utan sol på mig, vilket inte händer så jätteofta, så är den lite ljus. Men alltså den här är, alltså den här är så bra. Jag vet fortfarande inte, och det här säger jag varje gång jag pratar om den här, jag vet inte varför de kallar dem putty. Det finns ingenting putty med de här. Utan jag tror att det är för att deras putty primer gick så viralt, och då bestämde de sig för att fortsätta köra typ på deras namnet på det liksom. Men den här är magnifik. Alltså jag älskar den här bronsen så mycket. Jag skulle inte säga att det finns någonting i hela världen som är lika bra som Milk's Makeup Bronzer Stick, som obviously kommer vara i nästa video när vi pratar high end. Men alltså, jag vet inte. 120 spänn typ. Ljuvlig. Ljuvlig. Finns den i lager och ni vill ha en krämbronser, köp den bara, för sen kommer den inte finnas i lagerna mer. Åh. Älskade lilla Elf, du är ju för bra, så jävla fin, bländad som en dröm, magnifik, I love you. Sen så har vi, jag tänker att jag kör puder, highlighter och rouge i samma, för att det är precis samma argument, för det är från samma märke och det är samma koncept. Jag ska bara öppna de här bredvid varandra så att ni får se. Det här är nämligen ifrån märket Beauty Act, som är Kicks egna sminkmärke. Det här är deras blushpalett och deras highlighterpalett. Jag älskar de här av samma anledningar. De har en jättefin puderfinish som sitter hela dagen. De är mellanpigmenterade. Highlighterna är superblinding. Alltså 100% så mycket lyster. Blushen är mjuka, följsamma, lätt att bygga upp. Men pigmenterade nog att funka över en wide range of colors. Alltså väldigt många hudtoner kommer att tycka om de här. De är mutade men ändå pigmenterade. Alltså de blir inte skrikiga på ett sätt, trots att du kan få mycket färg. Absolut avgudar. Det är en av de bästa puderbronserna som jag någonsin har testat. De är matta beroende på vad man föredrar. Ni vet att jag använder otroligt mycket krämprodukter. Men jag älskar de här och tycker att de är ljuvliga. Och highlighten är samma sak här. Vi snackar blinding highlighters utan att det blir galenskap. Alltså den är så fin, de går att bygga upp. Vi har någonting för alla. Jag gillar att använda de här i kombination med typ med bronzer eller på bronzer, för att få mer av ett lyster i huden. Och du kan som sagt bygga upp dem. Otroligt lätt att använda. Jag gillar också verkligen hela Beauty Acts förpackningar. De är lätta, de är alltid samma förpackning som man kan alltså ha dem lätt med sig, ställa dem i sina skåp och så. Jag älskar allting med de här. Jag tycker verkligen att det här är något av det bästa som Beauty Act har släppt. Och det säger en del tycker jag, för att Beauty Act har ju otroligt, otroligt mycket fina produkter. Jag ville ta med Beauty Acts nya stick, bronzer, rouge, highlighter. Framförallt bronzer och rouge tycker jag är extra bra i den här videon, men det är lite för tidigt. Det är inte länge sedan jag testade dem första gången, men jag kan inte sluta använda dem. De är så bra, det är de jag har på mitt ansikte idag. Alltså, ljuvliga. Verkligen, så ljuvliga. Och de här är superfina. Så det är mina picks för rouge och highlighter i puderform. Flytande rouge, budget, alltså kräm.
det är Glossgots nya Blush, kallar det vad du vill. Alltså de här är sjuka i huvudet. Väldigt lik konceptet ifrån Rare Beauty. Väldigt pigmenterade. Man behöver lite, man kan blanda ut dem fint på huden, både på en matt och en glansig bas, och de sitter hela dagen. Kan funka på alla hudtyper, alla, alltså oavsett om du är oljig eller torr, och alla hudtoner, det finns någonting för alla. Min favoritfärg har varit Babe, tror jag. Det är typ en ganska muted rouge, ganska muted rosa. Alltså den är fortfarande skrikig och det blir mycket rouge, men den är, ja men precis som jag beskrev de där Beauty Act rougen, så är de liksom väldigt pigmenterade och poppiga utan att vara skrikiga. Och det är precis vad Babe är. Men jag har ju alla de här färgerna givetvis, så jag tycker det här är helt sjukt. 129 spänn. Om ni inte har testat de här, väl testat krämrouge, alltså, you will not regret it. Alltså svinbra gjort ifrån Glossgods, verkligen. Sedan så var det lite svårt. Jag har inte jättemånga favoriter när det kommer till flytande eller kräm highlighters när det kommer till budget. Jag har egentligen en enda favorit när det kommer till krämprodukter highlighter, och den är på high end. Men precis när jag satt och tittade igenom så insåg jag hur mycket jag tycker om den här. Det här är nämligen Makeup Meccas Liquid Illuminator, och den här är så himla fin. Jag ska bara ta ut en liten droppe så att jag inte ballar ut, men den här är så, kolla bara. Ja men alltså den här är så fin, den är fin under smink, utan smink, ni ser när jag kan blanda ut den ordentligt i foundation, allting, den är ljuvlig verkligen. Den heter bara Liquid Illuminator, brukar kosta liksom någonstans mellan 30 och 90 spänn typ, och den är så jävla trevlig. Och den här har jag jättemycket omgångar, och jag har använt den jättemycket som sagt i andra produkter. Och häromdagen så hade jag den här tillsammans med rougen ifrån Glossgods, alltså över hela kinden liksom, och det blev så jävla fint. Så jag älskar den här från Makeup Mecca. Och ju mer jag tänker på det så borde jag ju haft mer Makeup Mecca i den här videon, för de gör ju extremt bra produkter. Problematiken med Makeup Mecca, och det tror jag att både ni, jag och de är medvetna om, och jag vet att de jobbar på det, men i vilken utsträckning är lite svårt att säga. Men den vad heter det? Ja, produkterna från Makeup Mecca är oftast inte så jättemycket olika färger. De är inte så jätteinkluderande. De är inkluderade på andra sätt än med hudtoner, men de missar market lite. Och därför så tror jag att det är lite svårt att rekommendera i en sån här best of video, för att jag drar mig nog från att använda sånt i ganska stor mån för att det ska passa så många som möjligt, eller vad man ska säga när jag gör det jag gör. Men den här är i alla fall superfin. Efter man har gjort basen, eller allt det där bländar man ju för övrigt ut, jag var tvungen att nämna det här. Det här är Flairs makeup sponge, jag har använt den idag, därav skitig och uppsvullen. En av de bästa svamparna som någonsin har gjorts. Jag har tidigare pratat så mycket om Makeup Store svarta, och jag står fortfarande fast vid den. Den kostar 99, den här kostar 79. Den här är minst lika bra, jag gillar formen på den här bättre. Och Makeup Store finns aldrig i lager. Så this is the new homeboy i mitt liv. Alltså den är så bra, jag använder den nästan alltid. Och generellt när vi pratar borstar i den här prisklassen, så vet ni ju att Flair är ju mina favoriter. Så vill ni ha bra penslar som gör ett bra jobb, då ska ni passa på att kika in Flair. De är inte svinbilliga, men de är absolut inte dyra. Och du får kvalitetsborstar till ett utmärkt pris. Ja, jag skulle inte prata om borstar, men jag älskar Flair. Och den här svampen är goals. So I love that for us. Nu ska vi se då. Det sista är mistar. Jag har tagit två stycken olika. Vi pratar setting spray och vi pratar typ finishing slash återfuktande mistar. Och när det kommer till finishing slash återfuktande fistar. Alltså, fistar? Nu du. Mistar. Så pratar vi mer om att jag ska få en nice glow. Inte vara så här, ja men få puder och sånt och smälta ihop. Och då, hej då, jag slängde iväg något på golvet. Då hade jag nog valt den här. Det här är Budgie, deras I Do Multifruit Hydrating Face Serum. Och som ni ser så är den lite delad, så man måste skaka på den. Och den ger en, alltså den är så fin. Den är fin både som hudvård och som sminkprodukt liksom. Superåterfuktande, ger en jättefin lyster. Och jag tycker jättemycket om den här. De har släppt några fler varianter. Kolla vilken fin mist liksom. Ser ni någonting här trots att det blåser? Nej men alltså den här är fantastisk, och de har flera stycken mistar, men det här är min favorit, och jag har gått igenom kanske, jag vet inte, 3 eller 4 såna här. Jag vet inte, magnifik i alla fall, och den hade jag definitivt valt. För som sagt mer for the looks, återfuktning,
allting ska smita ihop så. För att sätta sminket och få sminket att hålla mycket, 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 mycket bättre under dagen. Så jag har valt den här. Det här är Barry M's Fixation Setting Spray. Och det är, den kostar typ 60 spänn på Lyko, där Barry M säljs i Sverige. Alltid slut i laget. I'm sorry, men jag pratar om den här en hel del. Det här är ett grymt setting spray. Jag älskar flaskan. Nu ska vi se här. Varför det som var flaskan inte bra? Jo då, nu så. Jag har inte sminkat mig så mycket på senaste för att jag har haft semester. Så sminkprodukterna är lite sura. Men det blir en... Åh, det blir en så bra mist. Som sagt, nu var den lite, lite igenklagad. It's fine. Den har en så fin mist. Och den är... Får sminket att hålla så mycket bättre. Det finns en dewy-variant, en matt-variant. Men jag gillar nog den här mest, tror jag. Som heter Fixation. Som verkligen jobbar på att sätta sminket, få allting att hålla. Sitta hela dagen. Alltså allt sånt. Älskar den här. Helt fantastisk, helt ljuvlig. Och ja... Jag vet inte vad jag ska säga mer om en setting spray. Alltså ni vet ju vilken min ultimata setting spray är. Det är Urban Decay All Nighter liksom. Det är ingen snack om saken. Men den kostar också typ så här 340 spänn. Och den här kostar 60 liksom. Jävligt stor skillnad. Och jag tycker att jag får ytterligare lite mer holding med Urban Decay's All Nighter. Men alltså jag vet inte. Egentligen när jag verkligen tänker på det. Jag skulle nog använda den här ändå. För att det är som sagt 60 spänn typ. I absolutely love it. Den är ljuvlig. Ska vi slänga in en liten parfym kanske? Om jag bara fick välja. Det här skulle ändras. Det här svaret får ni inte igen på nästa sån här video. Men jag inte ser med parfymtips. Alltså jag älskar parfym. Och jag vill jättegärna med såna tips. Om jag bara får välja en enda av min budgetparfym. Och då drog jag något streck runt typ så här. När jag bestämde mig för att ta med parfym så tog jag typ så här. Under 300. Eller något sånt. Och den här kostar definitivt under det. Och det här är den jag skulle välja. Det här är inte för alla men för mig. Det är en söt vaniljdoft med mycket kokos i. Som håller hela dagen och den är absolut ljuvlig. Säljs exklusivt på Lyko även i Sverige tror jag. Jag länkar som sagt allting där nere. Men det här är alltså Alyssa Ashleys. Deras Perfume Cologne Spray. Det är viktigt att det är den här varianten. 100 ml svinbillig. Coco vanilla. Och den doftar alltså, jag kan inte ens beskriva. Den doftar... Åh, den är så söt och den är så vaniljig och den är så kokosig. Och det här är liksom den ultimata sprayen. Alltså jag fattar inte hur jag inte haft den här hela mitt liv. Alltså jag har haft en hel sån här innan. Men alltså, åh, alltså den är så god. Den är så god. Skulle jag bara få välja en budgetparfym så är det nog fan den här. Jag tycker Alyssa Ashley generellt gör fantastiskt fina Alyssa Ashley gör fantastiskt fina dofter faktiskt till ett väldigt bra pris. I really like it. Ska vi köra läppar innan ögonen eller? Jag har lite läppprodukter. De bästa läpphänderna för cheap är Essence i trä. Det är viktigt att det är de här i trä. Det här är, de heter Soft och Precise Lip Pencils. Jag tog bara en random färg. Jag tycker de har massa färger. Jag har typ 12 stycken tror jag. De här är ljuvliga. De är vaxiga så att de sitter. De är ändå högpigmenterade. Kostar typ, jag vet inte, 15 spänn på Lyko liksom. Så jävla bra. Så mycket nudfärg för alla hudtoner, alla undertoner. Det finns röda, det finns rosa, det finns allting. Helt ljuvliga. Och som sagt, hur kan man köpa en läpphänna för typ så här 290 spänn? När man kan köpa en så här bra läpphänna för typ, jag vet inte, 15, 20, 25, 30 spänn. Alltså inga pengar alls. Jo, det är klart att det är pengar, men ni förstår. I det stora hela så är det inga pengar alls. Och det är en ljuvlig, alltså de är så bra. Så bra, jag vill måla mig, jag har en läppstift. Ja, oh, woo, I love it so much. Favoritläppstiftet är samma som det har varit de två sista åren. De har bara bytt förpackning. Det här är satinlipsticket ifrån Beauty Act. Och det här är deras senaste förpackning då. Och den heter Instant Bare. Och för er som har varit här. Alltså söker man på det här läppstiftet. Det gjorde jag innan den här videon. Så får man alltså upp 86 träffar. 86 gånger på min YouTube-kanal har jag pratat om det här så pass mycket att jag har tagit mig tiden att länka det i beskrivningen så att det går att söka på den. Jag har säkert pratat om det hundratals gånger mer i förbifarten. Det här är inte bara min perfekta nudfärg utan det är också den skönaste formulan genom tiderna. De är ändå högpigmenterade men är återfuktande, sitter fint hela dagen. Ah, jag har en läppstift, något annat. Fuck you, Margareta. Men... oj, oj, oj. Svär inte på tv. Skål. Iste hörni, vilken grej. Nej men alltså, det här läppstiftet är liksom, jag vet inte.
När de gjorde om förpackningarna på den här så grät jag på riktigt, för att jag var så rädd att Instant Bear skulle försvinna. Vi snackar så rädd att jag köpte 2 stycken backups i den runda hylsan liksom. Det här är livets trevligaste läppstift. Och den, I would die on that hill. Så, I love you boo, forever. Även Beauty Act snorpar läppolja slash läppglanskategorin. Svårt, alltså jag gillar så mycket läppglans. Alltså det finns så mycket bra läppstift, eller läppglans, läppoljer och så. Men de här är någonting speciellt, så därför valde jag de här, för det är stor chans att jag hade valt det. För det första så heter det Lip Boosting Serum. Så det är lite som en hybrid mellan ett läppglans och en läppolja tycker jag. Och det här är inte bara en fantastisk fin, återfuktande, glansig läpp, utan den har också SPF 30, vilket är otroligt trevligt. Ah. Vilket är otroligt. Jag hade redan en läpp, Margareta. Varför lägger du på mer? Otroligt trevlig i alla fall. Ah. Formula. Så återfuktande. Sitter så fint. Den här färgen som jag hade här, och som sagt, jag har alla färgerna för det här är en ljuvlig. Den heter Peaches and Cream. Kom ihåg att jag hade ett litet orange läppstift under på mig redan innan. Men alltså de är så bra. Och jag har använt dem här hela sommaren, hela hösten, hela vintern. Och det är så trevligt med SPF 30. Om det är ingen SPF smak, och nu snackar vi ingen. Om jag äter upp en hel tub sån här så känner jag inte att det är SPF 4. Så trevliga, finns jättemycket fina färger. Jag har en annan färg som jag faktiskt hade på mig igår, det är därför den ligger framme. Som heter Not So Basic, som är mer brun. Och den är fenomenal, fy fan vad den är bra. Och jag älskar i alla fall Lip Boosting Serumet från Beauty Act. Så den får definitivt vinna min lilla, om jag bara får välja ett läppglans, läppolja, color of the real, så hade jag valt den här. Och det är alltså Lip Boosting Serum från Beauty Act. Ögonskuggsbas, behöver vi ta upp det? Är ni inte trötta på mig? That base ifrån Gloss Gods. Alltså det är ju Crease Killer Eyeshadow Base, That Base. Jag använder den i färg 03 ifrån Gloss Gods. Sedan lansering och långt innan lansering, på grund av att jag fick hjälpa till Marielle som driver Gloss Gods, eller äger Gloss Gods. Hon bad om mitt råd under hela processen när de tog fram den här, under det året ungefär. Och jag använde den stora delar av det året innan ni fick ta del av det. Och efter lansering så har jag inte använt någonting annat. Jag använder lite annat ibland för att spice it up. Typ såhär, ja men du vet, när jag ändå gör en Anastasia video så använder jag Anastasia. Så om jag gör någonting Revolution så tar jag Revolutions. Och det finns jättemycket bra ögonskuggsbas. Jag har haft så många favoriter genom åren, och de är fortfarande lika trevliga, lika bra. Men det finns ingenting som riktigt slår Gloss Gods. Alltså den är så bra, så prisvärd. I love it. Jag hoppas att de kommer upp med fler färger i framtiden, så att det blir lättare för att hitta en färg som ni tycker om. Men nummer 3 är den jag på mig nu. Ni ser den här över ögonskuggan och så. Den är perfekt på mig. I love it so much. Och det här är den bästa ögonskuggsbasen. Och den backen, den tänker jag dö på. Jag kommer inte bara försöka, utan jag tänker dö på den backen. Den här tar jag med mig till graven, hörni. Så jävla bra. You will not catch me with anything else. Ögonbryn. Höj till ögonen, eller? Och är det någon hemlighet att jag typ bara använder Depends Brow Lift Illusion? Nej. Det är ett vax som håller upp ögonbrynen i lite så här brow lift situation. Jag älskar det. Jag tycker den här är så bra. Men det måste vara någonting fel på den här, för att den finns inte att köpa någonstans. Den kan inte bara vara, den min är slut nu som ni ser. Den kan inte bara vara slut, utan Depend måste göra någonting, tror jag, med den här produkten. Jag vet inte om de formulerar någonting eller ändrar förpackningen eller någonting. För förpackningen har fått lite kritik, och den är väldigt billig och väldigt tråkig liksom. Men den funkar liksom, men jag vet inte, för att den går inte att få tag i någonstans. Jag brukar länka den ibland när jag hittar den på typ så här Kicks, och då är den slut på 2 sekunder, som att de hade typ 2 i lager liksom. Och det, så här har det varit ända sedan lansering. Vi fick testa den här, alla som var på Daisy Beauty Awards i januari. Nej, inte Awards, Daisy Beauty Expo, förlåt. Så fick alla testa den här. Alla älskade den typ, jag såg inga negativa recensioner överhuvudtaget nästan. Sen släpptes den officiellt typ i mars. Och sen så tog det slut så här fort. Ni allihopa bara BOOM! Och sen har det typ inte gått att få tag i. Jag har fått tag i mina av att jag har varit snabb att köpa, eller typ mejlat Depend och bara allå snälla, kan jag få en ny? Och den går inte att få tag i. Och det gör mig orolig och ledsen, för det här är min bästa
brynprodukt genom tiderna. Förlåt att det låter ute. Nu är det, jag vet inte, en traktor, lastbil, schaktmaskin, grävmaskin, någonting som kör förbi. Och jag får ju aldrig vara i fred. Men ska jag kunna filma när det är fan 30 grader varmt, det har ju varit 30 grader varmt hela sommaren, så måste det vara öppet. Men skitsamma, jag älskar den här från Depend. Och gud nåde dem om den försvinner. Och eftersom den nu då inte, min är slut, och eftersom den är inte går att få tag i, och jag får inga bra svar från någon, så kan jag inte riktigt rekommendera, för jag vet inte om den har utgått eller så. Och då har jag ramlat tillbaka helt på min favorit. Det här är NYX Glue, Brow Glue ifrån NYX. Det är ett, tänk hårgelé typ, som du använder i brynen. Och det här är min gamla favorit innan The Pend, och jag älskar den så mycket. Den är fortfarande så bra, och då får jag faktiskt säga den här. Och så får jag helt enkelt återkomma till The Pend har svarat på om Brow Lift Illusion någonsin kommer tillbaka till mig. Okej. Okay. Bästa mascara på budgetsidan. Här har jag så många videor om att ni är väl trötta på att höra min röst nu. Jag är i alla fall trött på att lyssna på mig själv. Det här är Essence Lash Princess. Finns ju typ 7 olika varianter. Nej, men 5 tror jag det är. Och jag tror ändå, det är den här jag fortsätter att köpa om nu. Jag tror ändå att den här lila är min ultimata favorit till. Oj, nu la jag lite bredvid. Det blev det som en eyeliner. Men alltså jag älskar den här. Den här är så bra. Åh, jag vet inte vad jag gjorde nu, varför, jag vet inte varför jag gjorde så. Jag är lite crazy idag. Men alltså jag älskar den här så mycket. Den här kostar typ 50 spänn återigen. Inte ens 50 spänn tror jag. Det här är en av marknadens absolut bästa mascaror. Och det är ingen snack om saken. Det här är i alla fall volume sculpted. Jag tycker att den är jättefin. Jag älskar wanden, den är lite curved. Den får plats i, eller liksom får tag i alla fransarna. Och den ger den både längd och separation, vilket jag värderar allra mest. So I think this is my favorite. Och det är i alla fall den här jag har öppen nu och använder varje dag. I really like it. Värd varenda krona. Obviously, för den kostar ingenting. Så ja, svinbra. I really love it. Sedan har jag då ögonskuggor. Och här... så tror jag att jag har gjort en förändring. Jag brukar prata alltid om Jaclyn Hill, Jaclyn Hill och Morphe som neutral palett. Och det gör jag inte längre. Fan. Nej, köp inte det. Ska du köpa en neutral palett? Då tycker jag att ni slänger 50 spänn på de här. Nu tog jag med, jag tog fram de 5 som jag har. Det finns 6 stycken. Ska ni köpa en neutral palett och vill ha någonting riktigt bra, så ska ni köpa de här. Det här är Catrice 5 in a box shadows. Det finns många olika. Det finns Modern Smoky Look som är lite mer typ grå, eller vad man ska säga. Sedan så finns det Golden Nude Look som är lite mer neutralt brun liksom. Sedan har vi Warm Spice Look som är precis som den låter, lite varmare bruna nyanser. Sedan har vi den riktigt kalla och blåa som heter Blue Smoky Look. Och sen har du Soft Rose Look som är mer kallrosa, rosiga toner. Och den här formulan på dessa små paletter är magnifika. De är ju väldigt tydligt kopierade, inte färgskalorna men själva förpackningen, konceptet och så, ifrån Natasha Denonas minipaletter. Men jag är typ inte arg på det. För att de här är så jävla bra. Och jag är ledsen allihopa, men alla hela världen har fan inte råd med Natasha Denona för en sån här liten palett för så här, jag vet inte, 350 spänn. Det är liksom inte rimligt. 50 spänn däremot, det är så jävla rimligt. Och Catrice släpps ju på, nej, finns ju på Lyko. Och de här är så jävla bra. Jag kan inte säga mer än så, de här är så jävla bra. Vill ni ha en bra neutral palett, då är det de här som gäller hörni. Och någonting som aldrig ändras, och jag kommer ta det här med mig till min grav, det är att vill du ha en bra färgglad palett så är det Beauty Bay's egna märke. Det här är Matte Bright. Jag har så mycket videor om den här. Det här har varit min favorit väldigt länge. Anledningen till att den här ser ganska oanvänd ut är för att för väldigt nyligen så bytte de förpackningarna på framsidan. Och då slängde jag min gamla, nej jag gav den faktiskt till en vän. Jag gav bort min gamla och köpte då den nya förpackningen för att ni ska se hela tiden. Ni inte blir förvirrade sen när ni går och letar liksom, att den inte ser likadan ut. Beauty Bay's formula är helt ljuvlig. Jag älskar Beauty Bay's ögonskuggsformula. Jag tycker att de gör det så himla bra. Och den här matta, den här finns också för övrigt i inte ett matt format, utan typ där varannan skugga är ett skimmer, om man vill ha en alltiallo regnbågsgrej. Men jag tänker ofta så har man ganska mycket skimmer och ganska lite matta skuggor. Och här finns allting matt som ni någonsin kan tänka er. Alltså den här är så jävla fin. Vi har till och med de bruna och gråa här uppe. So there's no excuses. Det här är liksom den perfekta regnbågspaletten. Och jag älskar den här så mycket. Jag tycker att den är ljuvlig. Verkligen. Och det är
Det finns så mycket video på den här, så jag vet inte om jag behöver tjata på det mer. Skitbra mattformula, svinfina färger, lätt och billig att få tag i. Beauty Bay 300 spänn tror jag, de har alltid kampanjer. Absolut fantastisk. Och där, hörni, har ni mina jävla, om jag bara får välja en produkter inom budget. Och it's been, ja, it hasn't been easy alltså att välja ut dessa produkter. Jag vet inte, ibland så tänker jag, nej vad fan har jag gjort, jag kommer ångra mig, och så ångrar jag mig till imorgon. Och då får jag väl göra det då. Alla andra videor som jag har gjort i det här stuket, som sagt, jag ska försöka länka dem här nedanför, annars så söker ni bara på kanalen. De är högst relevanta. Jag älskar alla de produkterna. Det här är inte, alltså vad ska man säga, jag har inte rekommenderat de här grejerna lätt, ska jag säga, utan det här är svårt tyngda beslut som jag har liksom tänkt på en lång period. Och alla i de här videorna är så jävla bra. Ni kommer inte ångra ett smack att ni köper någonting utav det här, kan jag säga. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Alla produkter finns länkade där nedanför. Använd jättegärna mina reklamlänkar. De är länkade under varje YouTube-video. Och så är jag som vanligtvis, riv inte ner för fan allting, som vanligtvis exakt, nej, tappade bort mig nu. Jag är som vanligt så tacksam att du är här och stöttar mig. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Tryck gärna på gilla-knappen. Och så syns vi igen när vi pratar high-end smink.